rivstart på premiären. 300 personer till frukostklubben får lyssna till fantastiska Frida Boisen. Keep it coming, hörru! Frida är tillbaka i Halmstad och vilken succé! Ja, men det var underbart. Det är alltid så härliga människor här, fantastisk publik och magiska möten på morgonen. Otroligt. Vilken rivstart. Vad är det som gör att så många kommer? Det är väl att ni brinner för att utvecklas hela tiden, bli inspirerad, få sina dagliga kunskapsäpplen som jag brukar prata om. Det är härligt att se. Jag skulle säga att tiden för att stå still, den är verkligen över. Vi måste våga snabbare. Nu, om vi kikar på din föreläsning idag, vad fick vi lära oss? Vi fick lära oss att inkludering är fantastiskt viktigt. Mod, passion, kommunikation. Hur får man till de där nycklarna för att våga mer helt enkelt? Det tror jag är jätteviktigt nu när allting går mycket snabbare och snabbare. Ork är det absolut viktigaste för att få vilken relation som helst att fungera. Omtanke, respekt och kommunikation. Om vi hela tiden skulle bli bättre på det skulle vi komma sjukt mycket längre. Hur gör man med det här? Hur bra funkar ett förhållande egentligen när man bara har 14% engagemang? Börja mäta happynomics istället för economics. Vi pratar mycket om kundnöjdhet, medarbetarnöjdhet, men så länge inte vi börjar mäta det på riktigt, då kommer vi inte att nå våra mål där. Ett problem tror jag, det är att vi har lärt oss att skämmas när vi misslyckas. Vi borde istället fira våra fails. Alltså det finns ingenting som heter misslyckanden, det finns någonting som heter ny kunskap och att ta steg framåt. Det värsta misstaget du kan göra är att stå still och springa alla de andra om. Alltså vad är viktigast av allt för att man ska få ekonomin gå ihop? Glada medarbetare, helt riktigt, och en sak till, glada kunder. Och du berör verkligen, man ser en del skrattar, en del gråter och så vidare. Ja, men talk to the heart, det brukar jag ju säga. För att nå ut med kommunikation, då måste det kännas. I varje haha finns ett aha. Men när till och med Frida igår sa att det var jag som hade haft sönder maskinen. Jag kände att jag orkar inte längre. Nu skiter jag det här. Nu slipper ni se mer. Nu går jag till Älvsborgsbron och så är det klart. Som tur är när Martin kommer till den här Älvsborgsbron och ser ner där i det mörka vattnet så känner han att jag vågar inte kasta mig. Jag vågar inte. Jag fick ju en andra chans och det fick alla mina klasskompisar också. Och vi fick chansen att göra rätt. Och du föreläser inte bara, man ser dig på tv och i tidningar. Så är det. Trolljägarna, Lyxfällan. Ja, så jobbar jag som rådgivare, digital expert, talare, författare, krönikör i Aftonbladet och lite annat smått och gott. En effektiv tjej. Ja, man får ligga i helt enkelt. Det är härligt. Jag älskar tempo. Tusen tack mina vänner för att jag fick komma idag. Jätteglad att vara här. Love you. Och det är ett starkt startfält vi har framför oss nu i höst. Thomas Karlsson, ägare till Gekås, och skådespelaren Morgan Alling, han kommer hit. Han gör succé med sin föreställning Besvärliga människor. Och det är fri entré för dig som medlem på Swedbanks näringslivsdag. Föreläsare där i toppklass som Petter Askegren, Tina Turner med flera. Och nyhet för i år är att vi kör en frukostgala 19 december. Pricka in det. Vi kommer dela ut priser. Vi har prisbelönte Olof Rolander på plats. Det blir bubbel, mingel och en härlig avslutning på den här höstsäsongen. Över 1000 medlemmar, välkommen du också. Det här är mötesplatsen för näringslivet på Halmstad Arena. Tack för ert bemötande. Och en applåd till publiken! Ni är bäst! Vi hoppas ju på din kristallnominering.